om 2 dagar är det match igen. Men bara för 2 dagar sedan så var det Kops borta. 1-0 seger. En väldigt skön sådan ska jag prova. Ja, men det har du helt rätt i. Det är som vi har just haft en genomgång från matchen. Och var vi har konstaterat att som för självförtroende och förresten framåt, att klarar vi att slå Kops borta, så vet vi också att vi kan i princip vinna mot vem som helst. Men det krävs också då en helgjuten, speciellt försvarsmässig insats, vilket det var mot Kops och Kuopio. Om du får lyfta fram det positiva från den matchen, det finns en hel del att ta fram, men om du får ta fram något speciellt. Jag tycker hela lagets försvarsspel egentligen med ett nytt system var vi kommer ut med en 5-3-2 för att överraska dem, så den biten fungerar väldigt bra där, att man ser att de har problem att hitta in emellan oss. Sen har vi ett stort tålamod som lag, att de får bollen på ytor var vi inte, vi vill inte blotta oss helt enkelt, så att de inte kommer igenom oss utan måste gå runt oss och komma till inlägg, och den taktiken höll ju, speciellt när vi försvarade boxen så bra som vi gjorde. Så då lyckades på det sättet eller ska vi säga fullt ut. Enskilda spelare, så är det ju jätteroligt att vi har 2 debutanter och Micke Fonsell från start och gör det väldigt bra. Så det är en jättefin och bra sak. Hur mycket höjs självförtroende i hela gruppen av en sån stark 1-0-seger? Vanligtvis brukar det inte bli så jättemånga poäng i Kuopio. Det var väl blott den 5:e segern genom historien borta i Kuopio. Hur mycket höjs självförtroende av en sån? Ja, det är klart att för tillfället så höjs självförtroende av alla segrar, men speciellt då vi hade en HJK hemma där vi krigade oss till en poäng. Nu visar att vi kan vinna något av topplagen. Så det gäller ju då sen bara att se till att ha samma ödmjuka inställning inför lag som inte kanske är där i toppen. Där vi känner att vi också ska kunna kanske prestera ännu bättre med boll. Men efter att ha sett kuppsmatchen på nytt, så speciellt första halvlek, så stundar där i så vårdar vi bollen och kommer till lite halvfarliga målchanser. Vi har en dubbelt läge var vi nickar 2 gånger till OK Sid, och där borde vi kanske ha gjort mål också. Om vi blickar till lördag, KTP från Kotka kommer på besök. Senaste matchen slutade med en 2-1 förlust. Vad måste ni göra annorlunda från den matchen till den på lördag? Till att börja med så behöver vi se till att vi inte ger bort mål som vi gjorde där. Egentligen båda målen är det 44 eller 45 minuter spelade, så åker vi på en kontring emot oss var vi egentligen är 2 eller 3 mot 1 och släpper in mål. Och det andra målet är en hörna var vi egentligen sover, så att de får skjuta fritt från 15 meter för att de tar den snabbt och inte är vakna. Båda de här typen av situationer och mål, så tycker jag att vi för tillfället har varit, speciellt nu här, de att vår senaste matchen har varit betydligt mer vaksam på, med bättre balans och mer vaket gäng, så att så länge vi kan stoppa sådana målchanser så att vi inte ger bort dem, så då är ju hälften vunnet. Sen behöver vi då bli ännu bättre med boll, skapa mera målchanser och sånt också, och bli lite modigare än vi kanske har varit i matcher tidigare. KTP, vad har de för styrkor? Ja, de spelar väl 3-4-3 med antingen en anfallare, 2 tior eller 2 anfallare, 1 tia. Samma system de senaste åren. De har då fått in, om man jämför förra året när de spelade division 1 och kom upp, så har de en 5-6 förstärkningar som har visat sig vara bra för dem. Så att de har förstärkt laget ganska bra, men håller fast vid sitt spelsätt och det ser man då att spelare som finns kvar från division 1 året, så tillsammans med nyförvärven så gör det bra. Att de är välförtjänt där i mitten av tabellen och så vidare. Men nu är tanken att vi ska krympa avståndet till dem.